Tja. Välkommen till den här streamen. Wow, redan några som är inne. Välkomna allihopa. Tja då, 745 Gaming. Nu jävlar. Nu ska jag komma upp i Grandmaster. En vinst ifrån. En vinst. Så jag tycker att vi kör en match på direkten. Okej, okay, Road to Grandmaster. Nu kör vi. Alltså positiv inställning och inte ta det här gamet för hårt om jag förlorar. Nu måste jag verkligen ta det typ lugnt och bara byta ikon till den helt vanliga symbolen. Den där som alla pros har. Kolla. Nummer ett i världen har den. Eller i Europa. Och sen har vi... Okej, okay, kanske inte. Men han. Okej, vi hittar ett game. Då byter jag kontroll lite snabbt. Okej, 1, 2, 3, 4 Grandmaster mot 1, 2, 3 Grandmaster och en topp 500. Han ligger på 204. Okej. Okay. Jävlar. Jag måste andas. Så jag volymen. Sådär, så att man kan höra fotsteg. Och ni vet att jag är väldigt koncentrerad när jag kör komp, så ni moderators får svara på frågor om ni har det. Sen jag tar sen sorry nu. Eller vad säger jag? Inte sorry utan Mercy eller Anna. Kör Rory. Okej, nu jäklar. Road to Grandmaster. Är det här finalen eller är det inte finalen? Okej. Jag måste ta det lugnt. Tänk att det är ett helt vanligt game. Bara ta det lugnt. Åh nej, kvaliteten är ganska låg. Okej, okay, jag ber om ursäkt. Jag kan tyvärr inte göra någonting åt kvaliteten i det här gamet. För jag vill inte lagga, så. Åh oh, nej, min hund slutar inte skälla alltså. Gud vad jobbigt. Men kan de få tyst på honom eller? Väldigt jobbigt. Jag hör i bakgrunden.
Så, sorry, jag råkade dra ur micken. Hans är riktigt grym i alla fall. Men oh my god. Hur kunde vi inte få den där? Alltså deras tracer räcker oss. Tracer är skitbra. Är du nära Grandmaster? Ja, en vinst ifrån Grandmaster. Det där var lite bullshit. Jag hookade ju in honom där så. What? Hur hookar jag henne? Just vi har ingen rest heller. Det är kanske inte så bra, men ja. Ah, shit. What? Hur kunde ingen blicka där? Det gick typ igenom dem där. Vi gör så här. Bam. Sen går vi upp hit och lite bakom. Just tracer skitbra. Thank you.
Nej. Yes, jag lyckades. Borvo Ryan där. Nej, fan vad nära. Fan vad nära. Borvo Ryan nästan klarade nästan det där alltså. Shit. Fan. Vilken fire strike. Kom igen.
Men åh, ingen smättra nu. Det är så då skitgrym. Okej. Och smättra lämna. Okej, let's do this. Det så lämnar man Grandmaster spelare va? D7 Doom någonting. Okej, bra. Det är Tracy, det är hon som carry hela gamet. Så jag har en Tracer på mig hela tiden. Okej, jag kan fan inte göra någonting åt det här gamet. De borde ha låtit mig köra Roadhog igen. Alltså den här som jag har lämnat 3 gånger nu typ. Kan han inte bara bli demotad eller något? Deras Tracer carrier deras game. Distro, vad fan är vad han hette? Den här snubben. Like, what the fuck? Är det här någon smurf eller något? Ja, ses Rory. Oh my god, deras topp 500 snubbar alltså. Plus vår disconnect. Oh my god, 47. Okej, hur ska vi göra? Ja, vi kan köra. Ja, Prag. Ja. Czech. Czech Republic. I've been there like once and I loved it. La Finestra, my favorite restaurant. Okej, men logga in då. Beast. Jag inviterar dig till ett party. Men jag ska bara sticka ner och köra lite. Eller käka lite. Jag ska bara sticka ner och ta någonting lite snabbt och käka. Så. Kör.
Okej, du var med när jag blev master, så du kanske är med nu när jag blir grandmaster förhoppningsvis. Japp. Jag ska bara sekundera och hämta någonting att käka. Jag kommer om typ 30 sekunder. Okej. Då kör vi. Oh shit, vår grupp SN ligger på 3-7. Jag måste försöka komma upp. Jag tror att det är möjligt att få 53 SR på match. Japp, utan winstreak. Watchpoint, ja men det är en ganska bra. What? Oh, är det där en platinumramad? Det är en platinumramad. Kolla på den. What the fuck? Det är, jag tror att det är min tredje eller något. Men damn, okej, hur många timmar har de? Oh, typ inga timmar alls i quickplay. Jäkligt många i comtalk. I säsong 3 var han topp 500. Damn, vilken snubbe alltså. ...539 timmar här kompletteringen. 539 den här säsongen. Han borde ha guldvapen till varenda gubbe. Nej, han. Jag vet, det är sjukt. Jag har typ så 50 timmar. Jag orkar inte köra mer. Okej.
Elhend aktar road om under. Esmerus är ute. Ha, shit. Vi kollar på sound. Ja. Han är typ main av varenda gubbe i spelet. Jag försökte hålla dem där. Det tog putta bort 4 stycken. Okej, vi gruppar. Har du kört med någon Grandmaster någon gång? Hörs du med någon topp 500? Förutom... De är en Junkrat, så vi borde inte vara där inne. Inga ults på lag och vi har inte ens fått första pointen. De är ingen som äter då. Jag har min andra ult nu. Behövde ni den där ulten av mig? Jag vet faktiskt inte. De ska droppa på oss. Det är det de ska göra. Ja, du. När vår soldier har ultsen och vi gör en push så kan vi behöva din sound. Så nu var soldier död. Oh my god, han ultar mig också. Kom igen, McCree. Okej, vi fick den inte ens.
Vad är det som händer? Vad är det som händer? What the hell? Vad gör alla? De har ingen som äter då. Så fort vi är dödade dem ska vi pusha. I don't get it. Kör safe. Men det är också så för att de har en sorja. Det är därför man sprider ut sig. Hon har definitivt ult också. Deras healers är bra, det är därför. De är bakom. Ja, jag fick inte. Kom igen, kan vara McCree. Ja, okej. Jag trodde att vår McCree skulle vara bra. Han hade sin ult hur länge som helst. Ja, då borde man väl ha varit typ såhär topp 500 eller något åtminstone. Han är stuck i Master. Någonting. Vilken level är man är när man är i Platinum? Den här snubben är level 1800. Nu måste han ju skynda sig tillbaka. Jag måste säga Fair Mercy. Ja, nej, jag dog. Akta sig i flanken. Jag behöver dig. Ja, nej, han lyckades få min shield igen.
Jag spånar ju skit långt bort nu. Vill ni ha teleport eller shield? Point, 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 point! RIP SR. Tre komp i rad. Jag ser inte så att du... Ja, men du finns inte ens på min friendlist, det är det. Jaha. För du försvann från min... Gameplay, du kan ändå inte vara med. Rippan. Locka Ryan och se vad han gör. Nu sköt han, ja, det är visst bra. Crazy Swede, du är för låg säkert SR, så vi kan inte köra komp. Ja, crazy, du är för låg.
Nej, jag trodde att den där bergen skulle breaka. Så att jag kunde hucka. Vad har ni för dropp? Man kanske droppar. Oh my god. Det är de TP. Ser du var den är? Okej, bra. Ja, du kommer få det. Bra. Vi behöver dig på pointen. Tack. Ja, oh, helvete. Var Mercy? Okej. Ja. RIP. Okej, gruppa istället för... Vi kan ta high ground. Sen droppa ner på dem. Där. Kan ni tugga ner honom? Men jag har 94 bult.
Ja. Jag fattar inte vad Anna gör. Ja, hon var död. Nu var Anna måste ult. Ja, de är där uppe så. Men, oh my god, vad håller... Vi behöver Mercy. För Anna har haft sin nano hur länge som helst. Jag tror att han ska ha nano boosta vår Reaper. Jag ser inte ett skit här. Theo, i chatten. Jag, du vet vem du är. Jag kommer banblockera dig för alltid. Ja, hopp.
Jag har guld i damage. Jag kommer hålla mig här uppe. Ifall de har färre, ska jag surprisa dem. Nope, men de har en... hade en Widow. Ah, oh, shit, deras road är bra. Han är ju... Nej, inte jag heller. Oh shit, deras Widow är grym. Oh, Primal Rage, fantastiskt. Show you some. Ja, Widow är skitjobbig. Nej, men Winston är konstig. Ja, men åh. Nano och sån där skit. Det enda vi gör är att gå och en i taget. Vi måste gruppa. Så jag laggar lite, det är skitjobbigt. Jag var road och ulta i spån. Nej, jag måste starta om mitt PS4. Det laggar för mycket. Vänta, vadå? Nej, gjorde jag. Nej, what? Jaha. Fick du penalty eller? Ah, fuck sake, ja. Ah, ja, jag måste starta om mitt PS4.